För er som tycker om hundar som sjunger i kör. Det här är gospelkören i Galicien, Rabadeo. Vilka duktiga killar att skälla. Ja, vad duktiga de är. Ja, vad fina. Så här får Staffan skäll mest hela vägen. Det är hundar i varenda gård. Men de här var gulligare och snällare än de flesta. För det mesta så skiter jag på mig. För de ligger i en hundkoja med en kedja runt halsen. Och en schäfer av sällan skådat ursinne. Men de här var gulliga. Hundkören från Rabadeo i Galicien. Det enda som saknas på de här killarna är kilt. Jag säger buen camino.